Tjena och välkomna till geovloggen. Idag är vi ute på tur igen. Vi ska logga lite mysta längs med den här vägen. Så det kommer bli ganska mycket snö som kommer hindra oss från att hitta burkarna. Och sen är det nog ganska halt på vägarna. Men vi tar det lugnt och siktar på att försöka hitta de som finns längs med vägen. Så häng med så åker vi. Hit men inte längre. Hit kommer inte åka. Går det bra för dig? Jag tar mig tillbaka till bilen och kollar vart nästa cache är. Det är så mycket snö. Här. Det är djupt, det går ner. Det är upp till knäna. Oh. Ja, det är halt också. Jag ser ingen cache. Nej, det kan du inte göra från bilen heller. Du måste ju gå ut din galning. Kan inte bara sitta där och glo. Jag går väl ut och letar då. Oh, hjälp. Jag sjunker ju ner. Har du något? De är liksom hängt ganska bra ändå. Gå inte ner i bäcken här nu. Snö innanför halsen. Här, jag hittade något. Ja. Jäklar vad snö det är. Åh. Hänger tillbaka här i granen. Ja, det gäller att gå ner på rätt ställe. Verkligen. Mot nästa burk. Inget där. Ja. Och inget här heller. Borde ju vara det där. Grenarna hänger ju ner liksom. Väldigt långt på backen också. Vad säger du? Vi loggar den här som du var hos här förut. Den där som hänger där mitt framför näsan på trädet. Det är några små instickningar där. Nej. Den var kamouflerad med snö. Men det var ju mycket roligare att leta där under granen. Ja. Det kan ju inte vara lätt. Nej.
Nej. Det är kul med snö. Gör det lite svårare dock att leta efter en cache. Men tusen tack för att ni tittade på denna vlogg från det vackra snölandskapet här mitt ute i skogen. Vi hittade dem vi skulle, så nu reser vi hemåt. Hej då mig, glöm inte kommentera, gilla och prenumerera. Sweet, hej då!